Jag hade läst någonstans om att sädesärlorna var de mest punktliga våra flyttfåglar. Och första året då satt jag tillsammans med en kompis och väntade på den här sädesärlan. Jag visste att den skulle komma i början av april någon gång. Och vi var där en vecka och väntade. Så dök den upp och landade på torpet. Så då kunde jag säga att den kom då, om det var 10.11 eller 9.47 eller sånt. Jag kommer inte ihåg. Och då visste jag till nästa år när den skulle komma. Så då åkte jag dit kanske 2 dagar innan för att förvissa mig om att den inte var där. Och sen kom den, det var 1,5 timme senare eller något sånt. Och likadant tredje året, då kom den 2 timmar senare än året innan. Det där är väldigt intressant, för just sädesärlan har väldigt mycket mytologi kring sig i folktron, eftersom det var ju till ganska nyligen som man inte visste var den var någonstans på vintern. Jag tror på 30-talet man först kunde lokalisera att den var i Egypten och Mellanöstern. Och sen så åkte jag ner till Kairo en vinter när den inte var i Sverige för att kolla om jag kunde se den. Det jag ville hitta där var en sädesärla som sitter på Keopspyramiden. För det är ju rätt spännande tanke att tänka att den, när vi var helt säkra på att den grävde ner sig, och det visste vi själva verket, åkte ner till Egypten och kollade på när de byggde pyramiderna. Så det är en intressant tanke. Och framförallt den lätthet som den rör sig mellan olika kulturer och bara dimper ner och finns och existerar. Alltså det enklaste är väl att jag jobbar med indexikala media, som jag sa tidigare, att media som bär ett avtryck av verkligheten. Och jag kommer ju från en sorts dokumentär fototradition. Fast för mig, jag kan lika gärna jobba med ljud eller video. Det är bara en förlängning av fotografiet eller av verkligheten. Så kommer du till mig? Nu har vi inga direkta svar på någonting i min konst. Snarare att jag ställer frågor. Det är utifrån en bilists perspektiv. Allt som är farligt. Typ människor och älgar och tåg och sånt. Nu har jag haft det utvecklingsstödet i 3 år. Det har varit fantastiskt. Det har givit mig tid att jobba med det som är min konst. Det är ju ett projekt som ständigt går back i vanliga fall. Så jag måste jobba för att göra annat. Och jag måste jobba för att finansiera att göra konst. Så att, jag har kunnat vara tjänstledig i längre perioder och kunna slutföra projekt som jag har hållit på med och kunna koncentrera mig på mitt konstnärliga arbete. Men på något sätt så finns det ändå som ett projekt som jag gjort som heter Järtecken. Det är fotografera kondenssträck eller chemtrails, som man är konspiratoriskt lagd, som gör kryss i himlen. Där påverkar ju folk ytligt i alla fall, för att som det har blivit nu då, vissa dagar när det är mycket sådana här kryss, där strecken ligger kvar länge och bildar kryss, så brukar jag få några MMS som folk skickar kors och tvärs. Liksom. Och likadant när sädesärlan kommer så får jag meddelande på Facebook. Nu kom den, nu är den här och sådär. Så att någonstans lyckas jag ta mig in i folks medvetande. Alltså. Om man ska gå in på vad det handlar om, så är det ju en del av ett större projekt som jag också jobbat med under den här tiden, som heter We Are the Flood, som handlar om den förestående kollapsen som vi står inför, den ekonomiska och den framförallt miljökollapsen. Och det här verket heter då Tillsammans, och det är
Rent enkelt uttryckt så betyder det då för mig att det här är ett gemensamt problem som vi måste ta hand om. Då blir det intressant att ställa det mot den här domedagsljudet som faktiskt kommer ut ur det här. Liksom. Och sen blir Paraguay eller Uruguay ensamt kvar då.